咸啊。Nej, men det här är ju video nummer två då. Yes. Alltså förlåt, men egentligen så sa vi ju på video nummer ett att vi skulle lägga upp videos och sånt. Men vi kommer göra det, det är lovar jag. Ja, men alltså vi... Ja, jag förstår. Ja, men... men sorry, kan det? Ja, men alltså... Efter den här videon så ska vi lägga upp en till video. Eller två. Rätt. Ja, något. Ja, men... Man vill inte säga något, men jag vet inte varför. Jo, på fredag ska vi köra fredag med kameramannen. Nej, jag skojar. Ja, vi skojar. Vi skojar, ja. Jag vet. Jag skojar. Bara skämt. Alltså, nej, nu ska jag fan. Och... Ni som kanske säger så här... Dami! Okej, men... Okej. Jag vet inte, ni som inte tror att jag har gått ut i tre nu. Kolla här står det. Tack för det här tre åren. Lycka till i fyra. Kram Eva. Snart börjar vi femman. Men kolla här. Och klar. Här är min pinne i tre. Klart som man lyckas. Nej, det är inte. Ja. Men ni vet det, tjänar vi får 10 subscribers så ska vi göra en setup video på mitt rum eller hans rum. Det är båda kanske. Ja, men jag vet inte, första sättet att jag ska vara här. Och så att du kanske får 5 subs. Sen när ni får subscribers, då blir ni skitglada. Eller hur?